kontakt honom i södra Spanien. Och precis som på festivalen i Göteborg så kommer även vi här på TV2 att visa några Hasse Ekman-filmer i anslutning till den här dokumentären. Den första kommer på tisdag. TV2 visar två filmer av Hasse Ekman. Den första, Egen ingång, är ett drama om det sista dygnet i en kvinnas liv. Jag tror det är bättre för oss bägge två att vi inte träffas i fortsättningen. På en bänk i en park. En thriller om framgång och hot. Jag tycker att du ska gå nu. I helvete jag går. Två filmer ur Hasse Ekmans stora produktion. Sånt glömmer man inte.